ett annat slag alltid. Jag sa det, du slår ett annat slag. Ja, åh herregud. Det är dags för en rematch, hörni. 2023 är det dags för mig att ta igen. När var det jag torskade? Men det måste vara i fjol. Ja, det måste vara i fjol. 2022. Mm. Körde vi i 21, jag och Anna i Spanien. Och jag har fått väldigt mycket feedback kring den. Hur roligt det var att se mig. Åh, du laddad. Att se mig förlora tydligen. Och se den äkta glädjen i Anna. Så jag tänkte att nu är vi på Halmstad Golfarena. Och jag utmanar henne på en 21. Kommer du ihåg vad 21 går ut på? Det var ett tag sedan nu. Vi har inte gjort den sen vi gjorde. Nej, vi har inte rört den sen jag torskade. Men det är ju poäng. Det är poäng. Vi har tre bollar. Du har tre bollar, jag har tre bollar. Yes. Vi slår från ett läge till en flagga. Mm. Nästa bollen får tre poäng. Nästa två, tredje närmsta en. Först till 21 poäng vinner. Okej, okay. Och eftersom du är regerande mästarinna. Den som tar tre poäng är den som väljer läge. Och eftersom du är regerande mästarinna får du välja första läget. Så kör vi. Mm. Kul. Och vi har en wedge var, eller hur? Jag har min 58 och du har och din. Jag har min 58, kan inte bli mer än jämn. Nej, då kör vi. Kan inte bli mer jämnt än så. Okej, därifrån till... Så måste man också välja om man droppar bollen eller om man placerar bollen. Ja, just det. Vi droppar den. Ja. Till och med det har du tränat på. Ja, till och med det har jag tränat. Så närmast tre poäng, näst närmast två poäng, tredje närmast ett poäng. Mm. Först till 21. Först till 21. Så till ett sätt kan man ta 6 poäng som max. Yes. Nej, nej. Oh, ja. Du leder ju än så länge. Sänka, är det 5 poäng? Ja, det säger du nu. Okay. Jag har slagit min. Så kan du inte göra. Okej, okay, så inga bonuspoäng för att sänka. Sänka en puss. En puss. Det är bra, det är bra. Ja, jag tycker det. Det var nära en puss där, du. Ja, det var bra. Det var jättebra. Ja. Ja, droppade du eller placerade du? Jag droppade det. Ja, jag droppade. Det var så mycket där samtidigt. Så... Det du tror att jag höll borta ditt fokus från det bara för att få ett bättre läge. Mm. Det tror jag att du gjorde. Alltså, jag kan inte det här idag. Det tror jag. Aj, aj, aj. Kom igen. Han tyckte att vi skulle värma upp först. Och det var då jag slog bort alla mina bra slag. Ja. Men nu har du ju lite för många poäng här. Ja, jag har 5. 5 av, ja. Ja, du kommer behöva dem. Jasså? Ja, det är klart du kommer behöva. Om du vill vinna så behöver du lite poäng. Ja, det är säkert sant. Där. Nej, den räcker inte. Men då försök. Nej, jag tänkte så här, den kändes på det. Jag ska ta och skärpa mig. Efter den här provomgången. Räknas inte det här alltså. Oj. Uff, jag kunde putta till min då. Där räddades jag av ren tur, men okej då, jag tror jag tar. Jag tror du tar alla poäng här, ja det gör du. Och det är en full potter för mig alltså. Ja, så än så länge är det inget kul. Vad sa du? Så än så länge är det inget kul. Nej, ja, men jag gillar det här, vi kör en dropp. Oj! Ja. Ja, men nu har jag någon. Det var inte vad jag tänkte, men det blev helt okej. Liten chans att komma nära i alla fall. Droppar den i torvan? Nej, det gjorde du inte. Nej, absolut inte. Kom igen, Anna. Den slår du fint. Vad lula! Kör då, kör då, kör då, kör då. Den slog jag jättebra. Oj, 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 oj. Alltså det där. Det där skrattet känner man ju igen från.
Ja. Jag försökte göra eller jag försökte göra, ja. Mm. Såg du ens var den tog vägen? Ja, jättelång. Ja, det fattar jag ju, men... Mot det lilla trädet. Och långt bort över. Jättelångt. Tack, tack för förtydligandet. Jag vet inte, jag leder med 6-0 nu. Oj. Oh, den rullar ju. Där är frågan om den tog sig förbi min... Jo. Ja då, helt okej. Det är jag helt säker på att den har gjort. Menar du din andra eller först? Förbi den andra har du inte tagit sig. Det är en sak som är säker. Behöver ju inte toppa den här lika mycket då. Nej, jag ska slå ett annat typ av slag. Tur jag tar smink. Det skulle ju ha utsmetat för länge sedan. Bra försök. Vilken kärlek jag känner ändå. Åh, herregud. Droppa inte den här i torvan nu, för då får du spela med den. Jag vet. Ska jag flytta på den bollen? Nej, jag ska slå över den. Åh, herregud. Åh, vänta. Jag ska torka tårna. Jag har nog varit ett annat slag alltid. Jag sa ju, du tror ett annat slag. Ja, åh, herregud. Åh. Och så slår hon en sån jävla klocka. Ska vi gå och se? Jag tror inte vi behöver möta den här. Vänta. Den där, ja. Min första vill jag faktiskt. Ja, absolut. Nu behöver vi vara med här. Och... Men jag är nog närmare. Jo. Då kan vi gå hit och titta då. Så är det ju ganska... Du har lagt in en tre på så riktigt fint pärlhalsband. Ja. Det är väldigt uppenbart att alla mina tre är närmare än alla dina tre. Ja, okej. Okay. Ja, det är det. Det är det. Den första var jag ändå lite halvnöjd med. Ja. Men jag går och letar efter min då medan du väljer läge. Ja. Vänta, ska ni få se. Long drive. Ja, den vann då om vi hade tävlat i det. Jag tror att vi inte slår mot bilarna. Det är absolut ingen slag mot bilar idag, det kan jag säga. Nej, så vi tar bort mitt ställe jag hade tänkt. Vad hade du tänkt då? Vi skulle slå dit, men jag vågar inte ställa dig där. Så vi gör så. Vi ställer oss här och så slår vi till flaggan mitt på. Ja. Det blir bra. Så dropp där och så till andra flaggan blir det för oss nu då. Ja, precis. Ja. Precis så. Men nu är det ju människor där bak. Får inte slå dem. Säger du till mig eller dig själv? Ja, både och faktiskt. Är det 6 lika plötsligt? Ja. Men jag sa ju att du behövde de där poängen. Ja, jag tänkte väl inte. Kör då, kör. Där slår du fint du. Åh, oh, det är bra. Det är äckligt bra. Här någonstans. Vi har ju också det området där det är mest... Ja. Mest uppslaget. Alltså det där... Jag fattar inte hur du tog det över den där lilla fina. Nej, det förstår inte jag heller. Nej! Och så tog den lite i flaggan då. Ja, jag vet, ja. Mm. Pyttelite. Ja. Jag vet inte om det varken gör till eller på. Du är bättre än det här, Max. Var bättre. Var bättre. Skrattar hon då inte. Alltså, det här verkar inte vara din gren. Jo, det ska vi få se.
Hon är kaxig för att bara ha tagit 6 av 21 poäng. Men jag visste köra, klart att ja, det höll sig bra. Hade den tagit sig över igen då? Då hade jag varit en giftigare än jag redan är. Nämen. Du. Du. Ja, nu försökte du i alla fall dölja lite grann. Mm. Ja. Ja, ja. Okej. Okay. Kom igen nu då. Så två jättefina slag. Ja, ett tredje också då. Mm, det tycker jag. Nej, jag gör en max. Min är längst ifrån. Så du har i alla fall ett poäng. Ja, det är ju skönt. Snällt. Det är ju fan jätteskönt, va? Den är det är ett jättefint slag, men den är liksom... Ja. Vet du, jag tror inte du var... Jag tror faktiskt jag behövde... Ja, jag tror faktiskt du hade de tre där första. Men ja, det var två bra slag. Då har jag 5, 11. Och jag har 7 då. Yes! Så den är allra högst upp där uppe? Ja, det var tanken. Ja. Oopsi doopsi. Den du. Aj då. Ja, vi kör dropp rakt igenom då. Ja, bestämde vi inte det? Jo, tydligen. Nu har vi bestämt det. Ja. Den får du nog fan en poäng för. Eller kanske... Den var jättebra! Den är jättebra. Den är så nära. Mm. Jag fick feeling. Ja. Den är nästan en puss på den nu. Det var nära. Den här blir en puss. Måste ju våga slå i backen. Nej, Anna Magnusson. Ska vi göra så här varannan eller? det verkar så. Jag valde helt fel läge. Det är du som tutar i mig att jag skulle köra med kroppen. Det var ingen bra. Ja! Man ska inte komma med så här coachråd precis innan tävling. Den är ju alldeles för mesig. Han rullar ut förvånansvärt ändå. Ja, alla känner ju igen det där. Man toppar två och sen så blir man livrädd och så blir det kort. Det är golf. Ja. Yeah. Nej, stanna! Kör, för guds skull, kör ner. Okej, okay, vi måste se. Jag kanske får ett poäng. Eller för tummarna att jag får poäng. Ja, det är, vi har väldigt tydliga regler i alla fall. En boll måste ju vara på green för att räknas. Ja, men min är ju på green. Ja, det är det jag menar. Och din är inte på green. Den är inte på green. Yes, så att, då fick jag en poäng. Ja, du fick precis en poäng. Nu öppnar han upp igen. Ja, det är grinträff i alla fall. Grinträff. Det är grinträff, absolut. Alltså, ja, vad är det där, Max? Det är ett så kallat golfslag. Ja, ja, jo. Ett försök till ett så kallat golfslag i alla fall. Men en bra miss får vi säga då. För det var inte riktigt så jag tänkte slå den. Det är ett fint golfslag. Det är ruskigt fint. Det är bra. Nära en puss. Ja, nära en puss, ja. Nära en puss. Inspirerad av Anna. Alltså, du, vad håller du på med? Får jag fråga det? Vad ska du slå för konstslag nu? Jag ska slå en kopia på ditt slag. Det mäktar inte du med bevisligen. Ja! Den är inte ens på grin. Tack för att du förtydligade det för mig.
Den ligger här, Anna. Tror inte jag ser att den inte är på grin? Man vet aldrig. Max. Max, Max. Oj, oj, oj. Tuffa att ha dig. Nej, men. Oh, den är förbi din. Förbi din. Vet inte vad jag säger till alla golfarna? Golf handlar om att vara minst dålig. Och det ja. Är du ju. Ja, det är jag ju bevisligen. Just nu är du det. Just nu, ja. Ja. Nej. Oh, sho, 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 sho. Det var sitt. Skärpning nu då, Magnusson, så drar du hem alla de här poängen. Oh. Jag såg verkligen det. Så du är alltså... Jag har 18 poäng. Men va? Du hade 11. Och 12? Du tog 6. Jag fick ju ett poäng förra. 12-12. Nej, 11-11 var det. Du sa 12-12. För jag hade ju 11 innan vi började på det förra. Ja, just det. Så blir det. Ja, exakt. Ja, du har helt rätt. Och annars har vi det på film. Så vi kan spola tillbaka och så kan vi titta hur det verkligen är. Du har 18 alltså? Jag har 18. Så du vill bara tre poäng in för att ja. Ta tillbaka din vinst? Ja. Här typ. Det är bra det. Det blir jättebra. Perfekt. Ja. Och du behöver alltså vara närmast på... Om du är närmast nu så är det slut. Ja, då har jag vunnit. Ja. Då har jag vunnit. You go. Okej. Okay. Oj, inte var det jag i alla fall. Stanna på grin då. Nej. Det var inga poäng. Nej, det var inga poäng alls. Den du skulle jag knocka iväg. Det är, din grej där var inte bra. Ditt tips. Jo. Så kallade tips. Kanske inte. Tipsa aldrig någon. Om du inte vet vad du pratar om. Den är bra. Ja, den var jättebra. Ditt tips var ju medvetet. Nej, hallå! Oh! Det är helt okej, det är ju tävling. Det är ju tävling. Ja, jag skulle inte vinna. Hade jag något tips sätt. Att ge dig så skulle jag också ge det. Jag gillar också att du använder tips och inte något du inte vet vad du pratar om. Säger du alltså de med mig? Nej. Nej. Nu menar jag de som tittar. Du yeah. vet ju vad du pratar om. Du visste ju att det skulle fucka ur mitt spel. Va? Jag tror alla som tittar här håller med mig här. Okej. Okay. Ett fint oj. Slag. Den var ett fel håll. Ja, jättefint slag. Han kom tillbaka lite, va? Ja, jag håller på. Vart ska jag egentligen? Det är ingen fråga. Du vill inte ha mer tips, men han kan tipsa om hur man siktar. Det, jag kan själv. Den är också jättefin. Men den... Jag trodde den skulle sticka mer. Den är fortfarande närmare din, va? Mm. Ja, gud ja. Det är den verkligen. Jag trodde den skulle sticka mer till höger. Alltså jag har inte fattat det här med droppet. Kan jag göra ett video på det? Kan du titta på MSB Golf sen? Ja, tack. Länka gärna. Nej. Okay. Jag tror jag har två innan för dig, va? Det har du. Det där var ett väldigt fint slag dock. Mm. Det får du ge dig själv. Ja. Du är fortfarande inte närmast. Nej. Aggressiv. Oj. Ja, ja. Ja, då har du två och jag känner har... du att stämningen börjar bli lite tryckt när du hänger upp den? Ja. Det är helt tyst bara. Det är det. Det kommer bli tystare och tystare. Ja. Så, nu har jag 19. Och jag har 12, jag har 17 då. Så, 19-17. 19-17. Och det är ingen som förtjänar någon pussen. Nej.
Nej, sitt. Det var lite aggressivt. Jättefint slagen. Mm. Och du har 19 och jag har 17. Går det på något sätt att få? Nej, vi kan inte. Nej, vad hade jag? 18 har jag ju. Ja, jag vet inte. Jag har fullt hål som vanligt att hålla reda på mina egna slag. Jag vet att jag har 19. Nej, jag har 17. 19-17. Är du säker på det? Ja. Annars får vi dubbelkolla på. Ja, det får vi. Gubben, akta sig där så jag inte slår på honom. Ooh, lite mesigt. Du behöver lite folk bakom som du rör. Ja, jag tror det. Då slår de alldeles perfekt. 1900, jag behöver alltså 4 och du behöver 2. Det innebär ju att vi kan bli lika, har du tänkt på det? Mm, det vore kul. Då börjar vi om. Om vi blir lika, börjar vi om. Oh, inte rulla av då. Du slår dem lite för hårt, älskling. Sitt. Nej, den där rullar fortfarande. Mm. Alltså, den där är så fint slagen. Och de tittar, den går ner. Åh! Jag tror faktiskt du vann där. Hålla igen. Pyttelite. Ja, det har du gjort. Eller? Oj. Nej, jag vågar inte slå till dem nu. När jag ser att dina... rullar av. Ja, den här måste innanför din första. Annars är det... vinst för Magnusson igen. Game over. Vad är det igen? Ja, okej. Okay. Det har vi film på. Ja, det är sant. Ja. Och den är bra. Den är närmare än min första. Så nu måste jag komma närmare än dig. Du måste närmare än min. Det frågan är, för om... Men jag är rädd för att är din andra boll närmare min andra boll, ja, så har du vunnit. Ja, men det är det vi inte vet. Nej. Så du måste närmare en... Ja, du måste närmare vår andra boll. Det är bara det. Ja. Det måste jag. Nej, den vågar jag inte slå. Nej, det är lika. Nej, det kan det vara lika. Ja, nu kan kvällen vara förstörd. Om du vinner så är kvällen förstörd. Det är det ärligaste. Ja, men jag... Oh, mig vill man ju inte förlora. Vänta, nu rör vi ingenting. Så det vi jämför är den bollen där. För det är min första. Ja. Det är 3 poäng. Det är 3 poäng. Då är jag uppe i... Jag har 2, 20. Så jag har... Så du är uppe... Du är 21. Mm, jag är 21. Så frågan är om jag tar mig från 20 till 21. Men det gör jag ju inte. Nej. Det där är inget snack. För det där är den bollen vi jämför med. Jag vann. Jag vann. Det tror jag. Så kan det gå. Hur känns det? Ja, jag är glad för din skull. Du är så söt. Jag är besviken. Jag är ledsen. Men jag är glad för din skull. Mm. Så... Men du må ju få en chans till på något vis. Okej, okay, hur ska vi göra då? Okej, okay, vi tar en kvitt eller dubbelt. Okej. Okay. Vet du det? Ja. Det är ur bunken här nere bakom oss. Åh, helvete. Okej. Okay. Till första flaggan. Har vi en bunker? Okej. Okay. Ja, vi har inte bara en bunker, vi har en jättedjup bunker. Så får med dig. Nu du utmanar du mig. Den här. Åh, herregud, det är ju den här. Det här kan, ja, bli, det här kan bli livsfarligt för bilarna bakom. Nej, den är mjuk. Den är... Ja, det får vi hoppas. För annars är det ju livsfarligt att ha den nere med mig. Du vann 21 Fair and Square. Ja. Okej, okay, bra jobbat. Nu har jag chansen på kvitt eller dubbelt då. Ur bunken, närmast flaggan. Ja. Det blir en egen video, för det här kan ta ett tag. Ska alla 3 bollar ur alltså? Bra jobbat. Detsamma. Vi ska avgöra det här. Du leder med 2-0. Vi ska avgöra det här nu. Närmast pin. 3 försök ur den här bunkern. Kan inte du bara gå fram till bunkerkanten och ställa dig? Jo. Jag är 1,74. Lång. Så det är, vi har typ 1,60 att ta oss över. Ja. Ja. Och vi ska... Jag har aldrig slagit ur en sån djup bunker någon gång i hela mitt liv. Nej, det är inte ofta jag har gjort heller. Spännande.
Och den är så jädra bra. Och den är för nära. Bra. Den var riktigt bra. Snyggt. Du visste att du skulle vinna det här. Det kändes som att jag hade en fördel, som var jag. Lite, ja. Jag kom ur. Jag är lycklig att jag kom ur. Snyggt, Anna. Det är ingen fara. Men den är jävligt lång. Hur kan man få den höjden utan att få med den farten framåt? Ja, det är väldigt intressant. Jag kan inte riktigt förstå. Den är uppe! Jättefint. Och den är närmare än din tvåa. Ja, det är det i och för sig. Måste den vara. Den är bra. Den är i tammetusan. Nej, den rullade ut lite. Men du har två närmast. Yes. Bra. Duktig du är på det här. Jättefint den är. Den är alla tre ur. Kan du köpa nu att du kan slå bunkerslag när man tar sig ur en bunkerjacka, ja, som är 170 cm hög? Jag har lärt mig det också idag. Bra lördag. Bra lördag. Ja. Bra jobbat. Detsamma. Vad vann du då? Eftersom jag vann ju, jag vet inte. Du sa ära och berömmelse. Ära och berömmelse vann jag. Vad tråkigt. Vad tråkigt. Tråkigt tydligt.